liksom bort åt det hållet. Ja. Så det är Hej. Jag är inne på kommunhuset nu. Så är det. Lyssna på detta. Vad sa du? Lyssna på detta. Jag behöver ha tag i den högsta politikern här. Kommunens högsta ansvariga politiker. Det var jag som hade varit utsatt där. Jag hade skadeståndsärende i kommunen. Ja, precis. Vet du någonting har hänt? Har ni tagit upp det här någonting eller vad hände? Med utredningsärendet och de fel och missförhållanden som varit, de var så grova, va? Ja, vad säger du precis när jag att den utredningen är ju klar? Nej, den är inte klar. Jo, det som pågår är det som det ärendet som vi har på försäkringsförslaget. Något annat är det inte som pågår. Men den är ju inte utredd. Det är inte utredd. Det är bara 10 dagar, 11 dagar. Vad håller ni på så här? Förvaltningschefen på socialtjänsten. Varför håller ni på så här? Det är bara 11 dagar som är. Ni får kalla hit någon politiker eller någonting. För nu får ni ta det här på allvar. Det är första boven. Varför håller ni på så här? Alltså annars jag hämtar högtalarna så står jag här varje dag. Jag skiter i polis och allting. Det här är inte okej längre. Varför gör ni så här? Ja, det är inte de. Vi måste högre upp. Ja, detta är familj, individ. Ja, socialtjänsten är högsta förvaltningschefen. Jag kommer in med material och visar nästa boende. Och visar nästa fel. Ingen bryr sig. Vad fan är det för jävla myndighet? Jag tror du kan stänga av här, för vi... Nej, jag stänger inte av. Jag får lyssna. Ja, men det spelar ingen roll att vi lyssnar. Nej, men jo, det gör det väl. Jag vill bara förvanska igen. Annars kommer ni höra mig här utanför sen. Och jag talar om det. Jag visar i papper. Ni bryr er inte. Ni är jävla rättssamhälleri. Hur fan kan en myndighet hålla på så? Det är fan vad är det för jävla människor ni är? Vad är ni för människor? Ni är så fruktansvärt. Ja, det är så fruktansvärt sjukt allting. Fan man kan hålla på så här. Alltså bara, ni bara tittar i papperna. 2 gånger efter att bli anklagad för incest. Efter de här 11 dagarna. Det fick jag fortsätta. Alltså det här boendet är ingenting mot vad jag utsatt sen. Det är det att jag visar brott. Det är det som är så jävla svårt för er. Jag visar uppsåt. Och det är det som är så fruktansvärt svårt för er att ta in. Att handlägga. Precis som föräldrar kan vara dåliga så kan handlägga. Jag står på Kungsbacka kommun just nu. Nu får vi ta det på allvar. För att jag var inte den enda föräldern som var utsatt här. Och så de har behandlat mig de här åren. Jag vet inte, jag ska ta kontakt med Peter Martinsson och dem sen. Alltså nu har de liksom gått nästa steg över allting, va. Jag tar kontakt med skolor och så. Förklara hur jävligt den här kommunen håller på. Det är fan inte okej. 2012 började de utsätta mig. Nonchalerat. De har nonchalerat mig så fruktansvärt. De gick brott mot mig med uppsåt. Det mörkades ner. Det är inte okej. Okay. Jag har fått nog. Jag meddelar skolan idag så de vet om att de vill ta hand lite extra om min dotter. Se till så att de hjälper till med läxor och så att vi har fan inte kapacitet för den jävla skiten längre. Men fan, de har infört den jävla kommunen Kungsbacka. Och det är fan inte okej längre. Jag har varit här hur många gånger som helst. Jag har hållit på så många år med detta och det är bara för att fortsätta och fortsätta och fortsätta. De går ut med ursäkter i tidningen och så lurar de mig. De utredde 5 dagar, eller till 11 dagar, utan helt jävla år efteråt sen. Skiter de i. Alltså det är inte okej. Okay. Jag antar att högsta politikerna kommer hit nu så jag får möta med dem. För de har ju vägrat innan att möta med socialnämnden. Och då får vi lägga det lite högre upp. Så här ska det inte vara i en kommun. Man ska inte bli utsatt så här av myndigheter. De ska ta det fullt allvar. De ska utreda fel. Endast fel utredning ligger på myndigheterna själv. Och man hänvisas runt till IVO och JO och fan vet vad. Ansvar har de inte de här kommunerna. De skiter i det. De trycker ner människor. Och jag är inte den enda som har blivit utsatt här. Men jag kommer ta den här fighten till 100% nu. Men fan, nu är det fan med nog. De har hållit på så jävla många år och de chaleras och det förflyttas och de skiter fullständigt i de människorna de utsätter.
Jag kommer stå här nere med högtalarna här de här veckorna. Jag skiter i polisen också nu. Jag har varit här några gånger och visat att jag kan. Och jag bryr mig inte. Alltså då får väl polisen komma och jaga bort mig då. Det är bara att lämna och så åker man hit igen. Jag har tillstånd. Ja, det är så att det är lagligt att komma ut och meddela politiker och så. Jag skiter i vilket. Tar de inte det på ansvar? Allvar? Vad fan? Alltså, sen 2012 var detta hållit på dem. Bara nonchalera. Och det är den här jävla socialtjänsten. Trycker ner människor. Nu satt jag och blir nedtryckt igen av förvaltningschefen. De har fått gå några stycken i den här kommunen. De kan inte vara kvar. En har gått för att de blev sjuk. Jag har papper från henne också. Hon blev sjuk för att ingen lyssnade i den här kommunen. Kanske är det dags att börja lämna ut allt pappersmaterial man har i den här kommunen. Jag har lite mer för jag har haft kontakt med en del politiker också. Alla vet ju om det här haveriet som var. Ja, jag kommer ta den här kappen. Fy fan, det är nog, alltså jag har varit med jävligt mycket i mitt liv. Fan, det är den sjukaste jävla skit jag har varit med om. Alltså en myndighet. En myndighet som ska ta hand om människor. Det står hjälp och stöd. Alltså förvaltningschefen lägger på luren. Hur fan går det till? Alltså det kallar jag hjälp och stöd. Hon hör att jag är i en kris. Hon lägger på luren. De lyssnar inte, de bryr sig inte. Hon ska också bort och Torion ska bort. Hon har eget bolag här. Och så ser hon har bolag. Det är hon som utredde innan. Hon har bolag där hon håller på med utsatta människor. Där hon ska lära sig dem att prata och hantera de här grejerna. Trauma människor. Här är rent sjukt. Och de sitter och hånar och kränker mig. Gång på gång på gång på gång. Och de som följer mig vet ju att jag har lite material också. Herregud. Ja, då är vi igång nu då. Fan kan det hålla på så här i en kommun. Jag kan berätta lite vad som hänt då. 2012 så började det med att mitt ex havererade och det var inte så konstigt. Alltså började lite, jag har inte berättat lite omständigt när det är nu, för det är ju lite privat där egentligen. Men hon gick i sån här SFI. Först då så blev hon lovad någon instegsbidrag eller vad det var för någonting. Det här gällde inte henne, jag vet inte varför. Det var ingen som vi bråkade om heller, utan det fick vara som det var då. Men nästa var, jag var med henne på Arbetsförmedlingen. Och hon lovade så jävla mycket hjälp. Så fruktansvärt mycket hjälp lovade hon. Hon skulle bli sjuksköterska och så. Hon började plugga och så gjorde den här SFI-kursen då. Det var ju viktigt för att hon kunde svenska då innan hon fick de här praktikplatserna så. Jag var med henne efteråt på Arbetsförmedlingen. När hon var klar med SFI. Nej, då kunde hon svenska så jävla bra. Så då gällde inte de här jävla insatserna. Alltså det knäckte henne. Sen håller hon på med sport och så. Så hon stressade upp sig. Hon har tagit på sig för mycket och så. Alltså det kan en människa göra. Det är inget konstigt med det. Och det förstår ju jag. Men de här jävla myndigheterna fattar inget. Vi har socialtjänst som överhuvudtaget är så totalt inkompetenta. Varenda jävla kommun. Och detta är inget undantag. Fan kan vi ha det så? Ja, efter det så... Vi kan ju inte leva ihop till sist då. Framförallt inte när socialtjänsten är med och sätter föräldrar mot föräldrar. För det var vad de gjorde. De hjälp och stöd hade de ingenting. Och då gör de så att de vänder detta mot mig. Alltså det är direkt. De viktimiserar mig direkt. Alltså, de får material då också. Men alltså, det finns ingenting. De bryr sig inte. Utan det är jag som är någon jävla förövare. Och där kommer det fram en rolig sak. De säger att jag har mentalitetsproblem. Och då, nu kommer de komma... Få se de mentalitetsproblemen. För jag har läst på vad mentalitet är. Jag startade upp på Varför. Vi är 10 000 medlemmar där jag gick ur. Där jag ska gå in där igen nu. Jag pratar med en farra, en arab. Alltså, någonstans måste man sätta igång igen. För att, så de har hållit på här nu. Jag startade upp den för att jag visste att det här som jag råkar ut för. Det är så jävla sjukt. Alltså de sitter och ljuger och tar bort material. Jag visste om att de satt och ljög då. Jag visste inte om att de tog bort material ur papperna som de fick in. Det kan man inte veta. Men att de ljög, det visste jag om. Jag hade nämligen kontakt med mamman under hela den här tiden. I stort sett i alla fall fram till de här incestanklagen som började. Man kan ju ta lite med incest. Hur lätt är det att skrämma upp en mamma eller pappa? För det första då, det är ganska lätt att skrämma upp en förälder. Speciellt om man har eget behov och om man själv har gjort fel. För hon hade gjort lite fel också. Alltså det är inte så här speciellt svårt att få en människa att bli orolig.
Och tittar vi på alla de här föräldrakonflikterna och sånt som är i Sverige, så ser vi också att det är anklagat att det är hejvilt. Jag följer rätt så många fall. Socialtjänsten är alltid stor del. Ibland vänder det. Men den föräldern som har anklagats och fått stöd får aldrig hjälp med att avsluta det. Utan det läggs på den föräldern när socialtjänsten har varit med och stödja den här förälderns problem och fel. Hjälp till att bygga upp. Så ska det inte vara i en kommun. En socialtjänst ska inte heller hålla på så. De ska inte sätta föräldrar mot varandra. De ska inte ge stöd och sen när stödet visar sig vara fel bara skita i att de har tagit del i den här brottsviktimiseringen som de gör. För det är inte bara jag som blir. Men blev jag grovt här då, va? Och det tog aldrig slut. Det bara fortsatte. Jag vet inte hur många som har varit anklagade för incest och så. Och när 17 räknat till då som var inblandade. Alltså incest, det är rätt så grova grejer att vara anklagad för. Samtidigt så vet jag att handläggarna sitter och ljuger och tar bort material och sånt. Jag tar bort knöt veta, men jag visste att de ljög. Och jag visste att de hade material så här skulle vara omöjligt, va? Men ja, det skulle varit omöjligt, men så var det tydligen inte. Alltså jag satt anklagad för incest. Jag var rädd för självmord, för mamma mådde så dåligt så hon hade hotat med självmord. Allt sånt tas bort ur material också. Det finns inte på socialtjänsten. Alltså de har tagit bort precis allt material. Precis allt. Och så här håller det på. Och det är därför jag är här nu. De har inte blivit samma utredare, de här grejerna. Istället så öppnades ett försäkringsärende. Och till mig meddelades aldrig att det bara var 11 dagar. Utan ja, över 360 dagar, så över ett år. Jag har inte exakt koll på tiderna, för det är ju lite ointressant. Men det är över ett år, va? Då drar han ner till 11 dagar. Han lurar mig alltså. Men ett öppet bedrägeri håller kommunen på med. I försäkringsärende. Jag har ju följt där och några stycken av de föräldrarna som fått ersättning här. De har upplevt samma helvete. Samma helvete. Hur fan kan en kommun hålla på så? Tjena Nina. Vet att ni är i Afrika. Gött ni kom iväg. Du blir av med din dotter. Tråkigt. Hoppas ni har det bra i Afrika. Bättre än att ligga ute och frysa. Det är varmt där i alla fall. Det är för jävligt. Det är för jävligt. De som blir brottsutsatta hur ni bemöts. Jag bemöts. Jag har ju papper på det. Alla har ju inte det. Men det är dags kommunen här i Kungsbacka att ta tag i de här problemen. För det här är inte okej. Okay. Alltså en socialförvaltning som ska vara hjälp och stöd. Och de är med och utsätter gång på gång på gång på gång. Och de vet om det. Hur fan kan vi ha en sån här kommun? Jag kommer köra igång med de här högtalarna igen. Jag hade tänkt att skita i det, men alltså efter det samtalet finns liksom inget annat att göra nu. Alltså, fan håller de på med? Jag har hållit på hela tiden och nonchaleras och trycks ner. Fanns någon kommunpolitiker högre upp? Det har inte varit tag i någon ännu. Jag ringde till högsta där. Jag kom inte ihåg han hittade. Jag hittade honom heller. Ja, får vi vänta. Thomas, jag kan åka hem och hämta högtalarna med och ta det imorgon istället. Det är så man får försöka lugna ner sig och inte stressa upp sig. Det finns något som kallas trauman. Om man varit utsatt så hårt som man varit så har man fått trauman och man får stresssymptom och sånt. Så det är att lugna ner sig lite. Men när man har pratat med socialtjänst och varje gång blir bortförd så här. Hänvisad bort och nonchalerad. Jag har sagt det innan. Jag känner för att riva den här socialtjänsten med grävskopa. Så är det. Sen kan man inte göra det i verkligheten. Men det är just det. Vad kan man göra i verkligheten när penna och papper tar slut? Man blir så jävla kränkt och utsatt. Och nonchalerad. Ja. Det är dags folk ställs upp. Kungsbacka kommun, lite fegt folk, de är lite rika och utsatta. Men det är så. Jag pratar med en del, de är lite rädda för att ställa sig upp. Alltså deras rykte och så. Alltså jobbet är viktigare än deras barn och sådana grejer. Deras rykte, va? Alltså det är lite konstigt, men så är det. Och det ligger väl i en kultur här i Sverige. Vi ställer oss inte upp mot de här problemen riktigt.
Vi tror vi är så inkörda och tror att kommuner och sånt, socialtjänst, ska hjälpa de här utsatta. Jag har inte fått någon hjälp. Jag blev nedtryckt så in i helvete istället. Ja, vi kör på här. Jag kommer inte ge upp det här nu. Jag är förbannad riktigt. Och som sagt, vad jag berättar för skolan är att jag kommer ta tag i de här grejerna nu. Så de garanterar eller lovade hjälp med dottern där och med läxor och sånt. Jag fixar ut de här grejerna överhuvudtaget. Jag har känt det hela den här veckan. Alltså, det är jävligt tufft att bemöta en socialtjänst som hållit på så här jävla länge. Kommunpolitiker är insatta. Jag har skickat material och ingen bryr sig. Hallå? Hinner du? Det får ju inte ta på någon nu som du söker. Nej, jag väntar. Ja, det får du gärna göra. Men du kan inte... De ber mig lugna ner mig lite, antar jag. Nej, inte riktigt så. Men du kan inte stå här inne och spela in och prata så. För vi har ju fler personer som kommer in. Hörde ni? Jag kan inte... Nu filmar jag mig, va? Men... Jag kan inte stå här och spela in och så. Det finns några lagar här där man antagligen hänvisar till. Tänk om de kunde hänvisa till lagar som deras myndigheter som de ska ansvara för skulle fungera och tas på allvar. Så är det inte. Det är inte de här ansvariga. De är personal i kassan och sånt här. Alltså, det är inte så att jag vill gå på dem. Men det jag med möts utav är hänvisas runt bortputtande. Och det är så. Man blir bortputt i det här landet. Alltså... Det är inte de här människorna som sitter här, men de har kommit till förvaltningschefer och så. Och utsätts. Jag har bett socialtjänsten här. Jag ber er ta kontakt med politiker. Och det har inte kommit någon ännu. Jag väntar här, va? Jag förstår att ni liksom tycker det är otrevligt. Alternativet är att du går ut här och har någon annan som behöver vi tillkalla hjälp. Gör det! Kalla på polis. Kalla på polis. Ja. Det men då är det, nu ska vi se, myndighetsutövning mot, ja just det, jag var lite besvärlig för att jag var utsatt för brott. Ni hörde inspelningen här, va? Ni hör ju hur hon behandlar mig. Ni hör ju, det här är inte okej, utan socialtjänst och behandlare kan spela upp det igen. Du behöver inte spela upp. Så ni hörde det? Var det okej behandling? Men ni lyssnar. Nej, men just det. Och det är här jag möter hela tiden. Ingen bryr sig, ingen lyssnar. Nu har inte ni det ansvaret. Men ni sitter här ändå. Och nu ska ni sätta polis på mig. Jag ska sätta polis på mig. Kul. Polisen har ju varit här innan. Man åkte ju så här. Ja. Jag har mött polisen några gånger. Jag har varit nere på polishuset också. De är ju samma skit, va? De bryr sig inte heller, va? Så är det. Vi kanske skulle åka ner till socialtjänsten. Jag kanske skulle hämta högtalaren och köra upp gången där, va? För att det här är inte okej, va? Vi gör så. Jag löser lite andra grejer här så länge, va? Det kommer ta lite tid idag, det är så. Ska jag ringa lite här nu, tänkte jag. Ska vi se. Det är svårt att hitta nummer här nu på gamla. Ska vi se. Ja, det har de ju. De har ju... Det var så.
Jag ringer samtal här åt till högsta. Får vi se om de har tagit dem. Jag måste att acceptera den här jävla skiten för de är inte kloka här, va. Alltså, de försöker undvika att prata med mig naturligtvis. De gör som de har gjort det hela tiden, va. Jag står nere vid kommunhuset här. Ja, jag står nere vid kommunhuset. Stefan Pettersson heter jag. Alltså ni får ju sätta ihop en krishantering här nu. Nu har er socialtjänst havererat återigen. Jag har det inspelat återigen. Jag vet att många tjänstemän får gå där redan innan. Men det här är fan, det är inte klokt som de håller på. Så antingen så tar ni det på allvar här nu och så sätter upp en krisberedning och så kommer ni ner och möter mig här nu, va. För det är inte okej så du håller på, va. Jag är trött på den här skiten nu. Alltså, länge har jag blivit utsatt. Och jag var ju inte den enda pappan som var utsatt här, va. Så jag står nere vid kommunhuset, sitter här nere och kommer vara här idag. Hej. Kan vi ringa till social nämnd och familj? Jag ringer väl högsta förvaltningsgubben där också, men jag är trött på han också. Får vi se om det kommer något här, herregud. Alltså, sån här bemötan. Så jag blir bemött så här så länge. Alltså det är ingen, de bryr sig inte, de mörkar ner brott, va. Ja, Kalle. Det är Kalle Sundvall. Det stämmer, ja. Ja, jag sitter här nere vid kommunhuset. Jag tror det är dags att komma hit nu. Nej, jag har ingen möjlighet till det. Vad ska jag göra? Nu, alltså jag talar om att det är kris, va, och de bara fortsätter, va. Vad fan ska jag göra? Nej, nu har jag varit i kontakt med dem och de fortsätter att trycka ner och ordna mig. Och nu, du vet ju om att det är fortsatt mer än 11 dagar och ändå så håller hon på inne på förvaltningschefen, va? Jag pratade med henne nyss. Jag har ett samtal, du inte ens, hon kommer ju åka med en gång efter det samtalet som jag har där, va? Hon kan ju inte vara kvar i den här kommunen, den förvaltningschefen. Så är det ju. Jag kan inte, det är tjänstemän och det vet du, Stefan. Ja, men vad fan ska jag göra då? Ingen bryr sig. Nu, sen 2012 har jag varit utsatt av kommunen. Innan det var jag på grund av ett förhållande som inte fungerade då, va? Men som 2012 har jag visat material jag var utsatt. Jag har visat efteråt att begår brott. Då får du väl gå ner och göra en polisanmälan. För det är så, brott får aldrig mörkas ner i en kommun. Men det är inte mitt ansvar. Utredningen ligger på kommunen att göra. Och sen ligger det på arbetsförgivaren. Och arbetsgivaren blir socialnämnden. Jag har ju förklarat vad vi gör och inte. Men jag har ju inte gjort någonting. Ingenting händer ju. Jag trycks ju bort hela tiden. Hur fan kan det gå till så? Jag har förklarat för dig vad vi gör och vad tjänstemännen gör och vad förtroendevalda gör och vilka tillsynsmyndigheter som finns. Och du vet du, och mer så kan vi inte göra. Herregud, det begås brott i den här kommunen. De sitter och kränker brottsutsatta. Jag visar det. Och det enda Torjan flyttades bara runt. Hur fan går det här till? Alltså, är det ett brottssyndikat på riktigt? Är det därför ni håller på att skydda? Vad fan är det ni skyddar för någonting? Alltså jag visar med material att det är uppsåt. Alltså du har ju lyssnat på inspelningar och sånt. Du sa det i alla fall. Alltså du har fått material. Du har ju fått skrivet från kommunen och kommunens jurister och förvaltningschef. Men jag visar ju där att de ljuger om Torjan. Och jag visar ju att det fortsätter efteråt. Du är ju i kontakt med försäkringsbolaget. Men försäkringsbolaget utreder ju inte. Det är ju ni som ska göra det. Och du är högsta ansvarig för socialtjänsten. Jag har sagt vad vi gör. Ja, men ni gör ju ingenting, för det händer ju ingenting. Fortsätter de här hyckleriet och trycks ner.
Då får ju kommunen gå in och ni får göra en utredning externt från socialtjänsten då. För det kan ni ju, jag har ju material och ni har ju fullmakt. Ni kommer ju åt ärendet. Du har ju fått information från kommunen vad vi kan göra, vad vi är skyldiga att göra och hur vi är skyldiga att hjälpa till i ditt ärende. Det har ju du fått svar på. Ja, det har jag inte fått. Vad har ni gjort? Då får ni tala om vad ni har gjort då. Då får du vända dig till förvaltningen så ska du få den hjälp. Jag som förtroende var du inte inne. Jag kan ju bara säga att förvaltningen... Men då talar jag om, då har vi en kris då i ledningen då. För att det där är inte okej, va? Ja, det vet inte jag vad som händer. Nu kommer polisen här. Vad kul. Utan du får vända dig via tjänsten, men du får den hjälpen som du behöver. Jättetrevligt. Och mysigt. Jag tror jag kommer lära känna de här poliserna ganska bra. Ja, nu kommer polisen här, du. Okej. Så du som socialnämnd skiter i de brotten som begås. Ni skiter i att ni kränker mig. Alltså, du vet ju om de här grejerna. Jag får ju papper på det. Och du har ju fått skrivet. Och men jag får ju ingenting. Vi står ju fast samma plats hela tiden. Och jag har informerat dig om vad som ligger på det politiska ansvaret och vad som ligger på tjänstemännens ansvar. Ja, men om tjänstemännen är ju anställda utav er och det inte funkar. Hur löser man det då? Tjänstemannen, det går ju via tjänstemannaorganisationen hela vägen upp till kommundirektören som anställer med personal. Det gör inte jag som förtroendevald. Anställer inte jag. Vem är kommundirektör? Kommundirektören, det har du också varit i kontakt med, tror jag. Ann-Charlotte Järnström heter hon. Kan du be henne ringa mig? Nej, jag har inte henne möjligheten. Jag har inte hennes nummer utan får vända via kommun. Herregud. Ja, så jag ringer henne. Det får du göra. Hej. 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 Tre poliser. Det är massa poliser. Fyra poliser. En, ja. Två, tre, fyra. Herregud. Vad är det som... Välkommen, välkommen. Ska vi börja då? Ja, vi kan ta... Jag har min dotters telefon här, va? Det är så. Det är så att vi kan börja berätta lite då vad jag har varit utsatt för. Vi kan ta det borta. Slipper, för det var ju störande allting. Ska vi gå ut och vänta istället? Nej, vänta, vi tar det här. Jag har inte stått ute och frysa med. Ni är ju... Vi kan lyssna här, så kan vi lyssna. Ja, men vi behöver inte göra det inne, utan vi går ut på utsidan så kan vi prata utse. Så kan vi prata lugnare. Nej, jag har inte högtalaren, för ni har inte då. Vad sa du? Jag har inte högtalaren, för ni kommer ner imorgon när jag står med högtalaren. Ja, men vi står inte här med massa högtalare på insidan, utan vi får gå ut på utsidan. Och så pratar vi. Så kan du berätta vad det är som... Alltså, ni håller på, det är rena skämtet där. Jag har varit ner och ser också. Vad heter du? Ja, här är skadeståndsärenden i kommunen. Ja. Vet du, någonting har hänt? Har ni tagit upp det här? Kommer ni inte ut? Ni kanske också ska låsa in. Myndighetsutövning. Ni jävlar massa polisbilar här. Oj, oj, oj. Nej, den är inte klar. Vi kan ta det här om. Jag var utsatt. Pausa den lite. Jag vill gärna veta vem det är jag har att göra med innan du ställer upp. En utav de brottsutsatta i Kungsbacka kommun. Du kan söka på Norra Halland. Jag tar gärna lite information. Så vad då för? Nu har vi åkt på ett ärende och du vill sitta samtala. Då vill jag veta vem det är jag har att göra med. Jag tycker vi gör ett envarsingripande istället. Vi åker ner till socialtjänsten när vi har lyssnat på detta inspelningen. Så gör vi ett ingripande där. Mm. För myndighetsutövning. Och sen så griper vi de som använder myndigheter för myndighet. Men kan vi lyssna lite? Jobbar du för myndighet? Kan vi lyssna lite? Ska ni inte heller lyssna nu? Men här är det. Vi jobbar med... Men lyssna lite då. Nej. Jag vill att ni lyssnar lite. Så här behöver jag... Alltså, jag lyssna lite. Det funkar inte på det sättet. Nej, det vet jag, för det har ingen annan gjort innan. Lyssna lite. Men det är ju du som pratar också. Där på den, eller hur? Och nu står du här live. Då pratar vi med dig live. Då tittar vi inte på telefonen. Jag pratar med en. Jag... Men just nu så är det så att vi försöker prata med dig för att höra vad det är som har hänt här. Jag säger, lyssna här. Detta är nu. Detta, det är därför jag är här. Men då kan du berätta det för mig personligen eftersom att vi står här. Nej, men kan jag inte lyssna på det. Vad, jag kan ni aldrig lyssna, ni poliser? Det handlar inte om att vi inte det handlar ju om detta. Kan ni inte lyssna då lite? Vi lyssnar på dig. Men om du stänger av telefonerna så är det lättare att föra en riktig konversation. Men lyssna lite. Alltså, jag har varit utsatt 2012. Nej, jag vet att du har fått, men kan man lyssna? Då tar vi det från början. Person till person, stäng av telefonerna. Det första boendet har kommit på oss här. Okay.
Och så får du berätta nu vad det är som har hänt, varför du är upprörd. Upprörd? Jag har varit nere hos polisen och nu förstår så talar om här. De lyssnar också på inspelningen här att jag var utsatt. Och sen skickar de en myndighet på mig. Men de skickar inte myndighet på dem som har utsatt mig. Nej, men vad är det? Jag är en av de papporna som blir viktimiserade här i Göteborg, eller i Kungsbacka. Viktimiserade, det är brottsliggjort. De gjorde en skadeutredning och påstod att de utredde hela ärendet. De utredde 11 dagar och så tog de bort resterande efteråt. Det är grova brott som kommer fram till och fel. Och det är det jag ringer om där då, för jag vill ha utredning till hela ärendet. Och vem är det som har hand om den utredningen? Det är socialtjänsten och jag hänvisas bort och trycks bort hela tiden. Och det är det jag har inspelat här. Vad rör den här utredningen? Den ska ju röra skadestånd nu och fel som har gjort. En myndighet måste ju rätta till, en myndighet som socialtjänsten har lagkrav på sig att utreda fel och rätta till. Men det har aldrig gjorts i mitt ärende. Och sen sitter de och hånar mig då när de ska göra utredning för försäkringsbolag då, att den gör för hela året. Sen kommer det fram nu, jag förstod det så jag försökte klaga på detta under 5 år här nu. Och då kommer det fram att det bara är 11 dagar de har gjort, alltså. De har gjort ett bedrägeri mot mig, kommunen. Kommunen har gjort ett bedrägeri mot dig? Mm. Och sen så nu försöker jag få ordning på detta, för det är nu min dotters försäkringsärende att lyfta upp. Mitt förlegarpris, jag kan inte bråka med allting. Va? Så din dotter har ett försäkringsärende? Ja, det är hon också. Hon var utsatt här också. Från? 2012 och framåt har hon blivit utsatt också. Vem har hon blivit utsatt? Socialtjänsten. I Kungsbacka? Ja, och de vet om det här. De burkar ner det. De vet om att de har del i brott här. Och polisen vet om också. Jag lämnar även in material till polisen. Det låter en brevlåda eller fan det är så tittar ingen på det. Alltså det är för jävligt. Och det är det här nu håller jag på med kommunen, för det är de som är högsta ansvarig. Och sen socialtjänsten är också ansvarig för att det är utrett och ingenting händer. Och samma sak, det är inte bara jag som blir utsatt. Vad är det du vill ska hända? Jag vill ju att det ska vara en riktig utredning. Man ska hålla på och mörka ner brott. Vad är det för brott som har mörkats ner? Ja, först då så tog de bort massa material. De tog bort självmordshot som mamman hade då, va. De tog bort anledningar, för mamma skrev anledningar. De tar bort material som att mamma hade inte ett val för skyddat boende. Utan de tvingade henne till det och jag kan visa detta. De tar bort allt sånt. De kan visa hela historien. På grund av det jag aldrig kan ta. Jag var aldrig sur på mamma. Jag förstod att hon kom till en situation på grund av händelsen innan. Men jag nonchaleras efteråt. De trycks ner. Jag har ju stått här innan polisen. Jag har varit här innan jag kommer komma igen. Vad ska ni göra? Alltså jag måste ju få fram vad som har hänt. I den vårdnadsbristen då det handlar om? Eller ja, vårdnadsbristen handlar inte om längre. Nu handlar det om de socialtjänsten. Och de har ju... Har du gjort någon form av anmälan vad det gäller? Ja, jag har gjort anmälan till polisen. Ja, jag har pratat med högsta förvaltningschefen, eller högsta, en kvinna var det på högsta brott. Ja, då var inte socialtjänsten myndighet helt plötsligt. Alltså, det är ju vansinnigt de här cheferna som sitter där också. Och det känner ju ni till också, cheferna kanske inte är de bästa som sitter i polismyndigheterna. Men det som är viktigt, om man har synpunkter på hur ett ärende har hanterats i någon form, oavsett om det gäller socialtjänst eller försäkringskassa eller någonting, så behöver man ju gå rätt väg. Och då, vad det gäller ska vi lyssna lite då? Nej, vi lyssnar inte nu, utan vi pratar. Vad det gäller här och nu så är det ju så att, när jag förstår att du har fått den där, och jag har uppskattat att om du hade stängt av den så att du kan koncentrera dig på vad vi säger här och nu istället. Kanske det skulle varit ni som lyssnade på mig. Ja, men jag står ju här och för en vettig dialog nu, anser jag. Vad anser du? Jag anser att man tar reda på vad som har hänt då, i mitt fall, och kanske lyssnar här på varför jag kommer hit. Mm. Men liksom, det var inte intressant. Utan det intressanta är att få mig att förstå någonting som jag har på mig sen hur länge som helst. Mm. Och jag talar om det för dig. Alltså jag har på ganska länge med det här. Och så blir jag utsatt ur de högsta. När gjorde du den här polisanmälan? Jag har gjort det. Ja, när gjorde du den senaste? Jag vet inte, okay, jag kan spela upp samtal också. Du behöver inte spela upp någonting. När gjorde du den senaste polisanmälan? Det är en vanlig fråga. Ja. Hur många har gjort? Jag vet inte. När gjorde du den senaste polisanmälan? Varför håller du sån här attityd på mig? När gjorde du den senaste polisanmälan? Håll inte den attityden mot mig. Håll inte den attityden mot mig. Kan du svara på en enkel fråga? Men jag sa att jag vet inte. Jag har gjort du svarade många. Inte att du inte vet. Du svarade att du har gjort många. När gjorde du den senaste polisanmälan? Det är en jävla attityd.
vad som är viktigt nu i alla fall, det är så här att har man synpunkter i ett ärende, oavsett om det gäller gentemot polis, socialtjänst, försäkringskassa eller en annan instans, så är det så att då är det viktigt att man vänder sig åt rätt håll för att få gehör. Ja, jag vet att du har en telefon, jag vet att du har saker och ting som du vill dela med dig av. Nu är det på kommunhuset. Ja, men där, vad sitter där? Men nu är det så att det måste ju, jag tror att du vet och förstår att om man vill ha synpunkter framförda så behöver man gå rätt väg. Ja, och vart är vi? Ja, jag vart ser vart i en sak, men det ska ju fungera på samma sätt för dig som för andra. Varför ska jag ringa och prata med här, tror du? Men nu är det så att man ska gå rätt, precis. Man får gå rätt väg. Det finns olika instanser som handlägger och tar hand om olika ärenden och olika situationer. Men om inte det funkar? Ja, om inte det funkar. Du gör ju vad du gör liksom med att du spelar in och du samlar information och allting sånt. Men vad vi jobbar med här och nu är ju den direkta situationen som vi står i här och nu just nu tillsammans. Att du har lyft problemen här i kommunhuset som politiker. Det går inte att lyfta de problemen här i en tambur på kommunhuset. För det får inte den effekten som du önskar. Så du menar att jag ska söka strejkdemonstration och ställa mig med högtalarna utanför? Du får själv ska boka ett möte med den personen som håller i ditt ärende. Nej, jag vill inte lyssna. Sluta. Men, jag vill inte lyssna. Men vad är det jag säger? Lyssnar du på mig då eller? Ni lyssnar inte på mig, för jag säger att jag har ett samtal med högsta förvaltningschefen. Vi kan inte lösa den situationen. Ring 1, 2, 3, 4 som sitter och hånar mig. Eller står och hånar mig. Jag sa att jag har på... Men nu får du lugna ner dig. Men jag har fått det. Jag har du lyssnat? Ja, jag har fått lyssna. Kan du lyssna? Jag har när jag pratar med förvaltningschefen. Ja, och jag talar om... Ja, som ska lösa det. Eller? Så ser man ut när man är polis och inte lyssnar. Jag har inte rätt att filma min kollega rätt på ansiktet. Vad fan gör du? Nu lyssnar du. Lägg av. Jag har inte rätt att filma min kollega rätt på ansiktet. Vad fan gör du? Jag kan ta bort den.